Tjolahoppa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra och att alla har fått det de måste helt enkelt. I dagens video tänker jag testa något som heter Haribo. Något som jag har förpackning. Jag tänker testa alla färger som finns. Så att vi kör igång helt enkelt. Det finns stora också, det finns små också. Men jag tycker de är små. Här är en färg. Det är väl samma. Nej, det finns två. Tre färger är det. Nej, det finns bara två färger. Ja, där är. Ja, där är tre färger. Finns lite mer ljusröd, mörkröd och lite gul. Tänk att vi har en ljusröd. Hallon. Denna. Måste bli lite jordgubbsaktigt. Måste betygsätta dem, jag vet inte om. Så får du hallon typ på 0-10. En 8. Den andra får nu jordgubben får ju en typ 10-10. Tar den här gula. Många apelsin. Ni kan få en. Ja, också typ en 8 av 10 helt enkelt. Ja, då tar vi slutsatsen var ju att jordgubbet band 10 av 10. De andra fick 8 av 8 helt enkelt. Jag hoppas att ni gillar videon. Lite snabb video till det olika Marabo eller Haribo, vänta så Haribo. Haribo roulette. Så hörs vi i nästa video. Ciao.